Ja, men det är ändå... Nej. Det är knappt 2 centimeter bara. Innerst det. Filmar du? Ja. Men det, om vi säger så här, Simon, det är ändå dörren där, om man säger så. Det räcker ju för att på insidan är det lite vatten. Ser du dem? Det där är ingen blås. Så vi rammar gondolerna. Du ser det, Simon. Det är ju liksom upp till översta kanten. Det är tvättstugan här nere, så det är passande. Hallå, vad kul man. Många broar. Det är där ni ska orientera in över de broarna. Det gäller att ta det. Han har hyrt en båt alltså. Nu ska vi se vad de hittar på. Ja,